Vi får se om vi kommer överleva det här vädret, jag är inte säker. Men det var denna som man blev så förbannad av för att linan gick av på. Det är inte lätt att fiska snöstorm. Jag vill bara knäcka spöet, hoppa i isen och simma in till land och skrika. Men gris! Man får nöja sig med 5 hektar ibland, Niklas, det är så det är. Det är snöstorm, det är ett helvete och det är tidigt på morgonen och vi kommer förmodligen inte få stanna fäll. Men vad gör man inte för att få gäddor? För idag ska jag, Niklas och Edvin ut och ismeta på en liten sjö. Vad var dassigt väder, det skulle ju kunna sluta snöa bara så hade vi varit nöjda. Det här är inte kul att sitta i, det här kommer nu... Vi får se om vi kommer överleva det här vädret idag, jag är inte säker. Det är farligt. Sjön här är en ganska liten sjö och det är så att det finns väldigt mycket gäddor här i typ 1-kilosklasser. Men sen helt plötsligt så brukar det smälla på någon stor. Så nu ska vi snabbt sätta ut spöna på djupkanter eller typ 4 till 10 meter. Och sen så hoppas vi att vi snart kommer få känna på lite fäll. Mot oändligheten! Men fäll! Fäll! Tar ni ingen lina? Jo, nu tar en lina. Vi börjar leva här, så wow! Ja. Känns att vara över 5 hektar faktiskt. 1 kilo. Då kom den här. Detta är faktiskt över snittet i denna fall. Ja, det här är över snittet. Den väger 1 kilo. Annars är det runt 5 hektar snittet. Groteskan. Fet gris. Nu är det ju snöstorm ute då, så jag tror inte vi kommer hugga jättemycket idag faktiskt, men vi får vara glada om vi får någonting. Typ såna här stora. Han har ju svalt mörten här nu, så det är ju ett bra tecken. Då är de huggvilliga kanske och vill hugga på fler mörtar. De är i taget angeläderna, ser du inte? Han har ju svalt mörten, men han har vänt på han också. Då väntar jag tillräckligt länge. Det gjorde du. Ska vi releasa den här bästa? Så. Hämta mormor nu då. Nu är det fäll här då. Längst bort. Ska vi se om det är något. Ja, det här är inte så stor. Är det över snittet? Nej, det är den inte. Det här är standardfiske i den här sjön. Men rätt som det är, helt plötsligt från ingenstans, kommer en gris och hugger. Men då får man stå ut med de här stora. Hej då! Det är samma storlek som vi hade förra gången. Typ inte ens 1 kilo. Men snart kommer en stor, jag lovar. Man får nöja sig med 5 hektar ibland, Niklas. Det är så det är. Ja, det är väl det. Nu har det blivit fäll här igen. Jag hann inte ens sätta mig i stolen. Från att ha riggat upp det här spöet igen. Fick den andra jävlarna, så nu är det fäll igen. Nu hoppas vi att det är en biggest nu då. Nej. Kände den. Slet ur den. Ja, en mörttjuv. Det är fäll igen! Bara pumpa ut lina här. Jag tror den är stor. Får vi hoppas. Det är stor. Ja, det är det. Ja. Nej! Vad fan! Fan! Men gris! Den var ju stor! Så fort vi får ett bättre så tappar vi skiten. Tappar den! Ah! Den var ju stor, det såg ni. Den gjorde. Det var ju som att sätta en gris. Det där var stumt. Fan Edvin. Vad är det som händer i mitt liv? Jag orkar inte, vad fan bommar de för? Varför går linan av för? Jag har fått typ 5, 6, 7 sniper nu på 5 hektar. Och så när det väl huggen bra, jag känner att det är riktigt bra fisk, då går linan av. Alltså den där var ju fin.
Ja, nu när vi kommer tillbaka så är det fäll igen. Jag orkar inte just nu. Jag vill bara knäcka spöet, hoppa i under isen och simma in till land och skrika. Pallar inte mer. Fan vad det är fäll! Fan vad du är sur. Fy fan vad fäll det är! Alltså sugen! Är det bra? Nej. En till liten. Fan vad synd vi missade den stora då. Fan, varför ska jag ha sån otur för? Ja, fan. Här kommer en större, ska fan linjäveln gå av. Det har inte hänt mig på hur länge som helst, jag fattar inte. Nu har vi precis satt ut alla spöna och under tiden så har vi fått 12 fäll på ungefär 1,5 timme. Och jag har idag satt ut alla mina spön med hjälp av ett isbett. Och anledningen till att jag har isbett och inte isbar är att eftersom det är fortfarande ganska tunn is, det är typ 7, 8, 9 centimeter någonting, så tycker jag det är bättre att hacka upp hålen. För om man hackar upp hålen så kan man få lite större hål och då är det lättare att landa en stor gädda. Och det är just det som vi är ute efter, stora gäddor idag. Så här tjock är isen idag, hackar precis upp hålet och den är ungefär 8 centimeter. Men problemet är att det har varit plusgrader nu i en vecka och det gör att isen har blivit ganska mjuk. Så även om det är 8 cm som inte är lika hård som första isen, så det gäller även nu att vara försiktig med säkerhetsutrustning såsom isbett och isdubbar och livlina. Det är också rätt viktigt att ha med sig en hängsnara. Kan man hänga sig upp i skogen om man tappar en stor gädda till exempel. Ja, vädermeteorolog, det kan ju alla vara tydligen, för det står här att det inte skulle snöa idag. Det har konstant spösnöat idag hela dagen. Och imorgon ska tydligen bli ännu värre, så vi får vara förberedda på det värsta här. Hoppas vi kan överleva. Ska vi se om det är någonting här. Ja! Den största gäddan idag. Första fäll, Edvin har fått typ 13 fäll. Detta är mitt första fäll för idag. Och den största gäddan. Här har vi grisen. Fäll igen och spöet bredvid. Nu ska jag ta en ännu större. Det är helt sjukt. Edvin, han har fått typ 12 fäll. Jag inget. Så nu får jag 2 fäll på 2 minuter. Nej, det är sjukt. Har typ inte tagit någonting i dina, men vi testar. Ja, en till kilosfisk. Störst idag fick jag precis. Fället efter får jag minsta gäddan för idag. Kan inte gå så mycket bättre än så här. Det är sjukt vad det hugger idag. Sjukt, det hugger så jäkla mycket. Och bara smått, men till slut så får vi en stor. Ja, nu är fäll här då, och han går. Ska vi se om det är något. Säkert var det inte hon då. Det kan vara han eller hon. Det är säkert sådana snipa igen, 1 kilo. Ja. Ja. 1,5. Lite tyngd ändå. Faktiskt inte, jag höll på att trilla i ett hål här innan. Det ska ni inte göra. Är det något bra? Ja. Större än vi har fått idag i alla fall. Lite bättre. Ingen stor, men en gädda. Säkert inte en abborre. Ja, en kan lax. vara görs med. Men den var hyfsad ju. Lite bättre fisk. Hugg lite i stormovädret ändå. Smackar på lite sådana feta. Kolla den här, några bitmärken på magen. Det finns riktiga grisar här, visar det på. Fin. Ta och släng i den här. Det är inte lätt att fiska i snöstorm. Det är inte lätt. Det är inte värt det. Det är kallt, det är blåsigt och vi fryser. Det har slutat att snöa. Edvin sprang upp en stund och la sig i bilen för han var så kall. Vi har haft mycket fäll och nu precis har haft 2 stycken. Men nu står det still igen, så det är bara att nöta på här de sista timmarna och hoppas på en stor.
Det här är sjukt. Minns ni fisken som Edvin missade där nere? Det är den fisken jag fick nu. Men kolla här ska ni se på Edvins tafs. Det är en ganska fin fisk på typ 3-4 kilo. Titta här vad som är i käften på den. Sen, den röda kroken där, det är min. De andra 2 krokarna är Edvins krokar. Och Edvin är just nu och latar sig i bilen. Han frös så mycket. Men det var denna som han blev så förbannad av för att dina gick av på. Fan vad kul. I med den. Men detta visar en sak. Och det är, om man fiskar en sån här sjö så är gäddorna väldigt bra på att simma omkring. Så man ska inte sätta spöna för nära. För om gäddorna är hungriga och aktiva då simmar de runt och hittar mötten ändå. Edvin! Vi fick upp gäddan med din tafs. Nej. Jo! Tafsen ska ligga någonstans. Där ligger den, på kameraväskan. Den gick ju av nära här ju. Men va? Ja. Alltså! Jag har alltså åkt typ 400 meter. Ja, så det är typ och 400 tagit meter hans däremellan. jävla spö istället. Men jag fick ju tillbaka mina krokar i alla fall, det är jag nöjd över. Kan man ju knyta på igen. Jag måste rädda den här dagen från griskrisen. Så nu är det dags här. Dags att vara hjälte. Det var ingen gris. Kanske var en. Men jag slet ur den i käften och kände det bara. Men då var det nog ingen tia. Nej. Det var någon sån där Det var nog en sån där trea som biter av linor. Ja, nu ska vi ta och plocka ihop här snart för det börjar mörkna och vi känner att det är ingen idé att stanna kvar längre för vi ska ut imorgon igen. Och då förväntas det vara ännu sämre väder. Så då gäller det att hålla i hatten, vänta på att det ska komma fäll. Så nu tar vi och plockar ihop då, Tobbe och Niklas. Så kör vi imorgon igen. Nu är vi tillbaka vid sjön och Edvin han fick för mycket griskris igår så han hängde sig ett valfritt träd. Så idag är det bara jag och Niklas som ska fiska och vi hoppas att vi kan gå ut på sjön och bräcka griskrisen. Nu tillbaka på samma ställe som vi var igår. Och det har blåst väldigt mycket så all snö på isen har försvunnit. Så vi har blankis. Och det gör så att vi kommer ha mer ljusinsläpp i hålen. Och lättare kunna ta en stor. Första fället för idag. Nu ska vi se om vi får gris eller om vi får kris. Du tar lina. Då kör vi då. Där. Nej, det är kris. Det krisar. Får bara 1 kilosar. Det är ju fin täckning i alla fall. Men det är inte en gris. Det är en minigris. Hej då. Men nu vet vi. Nu är vi igång. Nu vet vi att de är här. Fast visste vi förresten redan igår. Men nu vet vi att de hugger idag också. Sprang precis på mitt första fäll. Här har vi gäddan. Fin täckning på den här. Mörk och fin. Men vi tar tillbaka den här nu i vattnet. För det är ganska kallt nu också. Så var försiktig och snabb med gäddorna. Nu har vi sett ut alla sakerna och det har följt på riktigt mycket. Vi har fått 12 fäll. Men typ alla fiskar vi har fått har tyvärr varit sådana där små fiskar som vanligt. Men nu har det gått in en sån jäkla snöstorm. Vilket gör att jag tror att vi kommer få lite sekt fiske nu på eftermiddagen. Och bara hoppas på att det faktiskt slutar snöa snart. För detta är hemskt alltså. Fiska aldrig sånt här väder. Fäll i snöstorm. Nu hoppas vi på att det är en stor fisk. För jag tycker vi är värda det. Ska vi se här. Där. Sitter den? Nej. Men som tur är så blir vi varma och vill springa. Och det behövs verkligen när det är så här blåsigt och så här snöigt. Nu fiskar vi på samma ställe 2 dagar i rad. Och när jag fiskar på samma ställe 2 dagar i rad så brukar jag sätta ut spöna i de hålen som vi har fäll. Vi har fäll. Nu springer vi Niklas. Vi har fäll. Ja då. Ja, bättre.
Ingen jättestor, men bättre. Vad kul! Ja, lite bättre snitt idag också. Men det är som sagt, det är ingen jättestor. Alltså. Ja, det är så gött att det fäller nu när det är så kallt ute, som håller sig varm. Han skulle ju bara stått där och dött typ. Men tack vare fällen så kan vi hålla oss kvar på isen. Oj. Men det jag skulle säga var innan det fällde att första dagen så högg det väldigt bra på vissa hår. Och då andra dagen, när man fiskar på samma plats, så sätter jag alltid spöna på de håren som det högg bra på i. Och sen på de spöna som det var lite mindre aktivitet den första dagen, de flyttade jag och testade lite nya ställen. Så man alltid har kvar spöna där det nappar bra, och sen så de spöna som inte nappar bra på första dagen, de flyttar man runt lite andra dagen. Precis som igår så fällde det sjukt mycket på förmiddagen. Och vi hade med oss över 30 mört och alla är slut redan och vi har flera timmar kvar att fiska. Det vi kan göra är att börja ta mörtar från de spöna som är oheta och börja flytta runt lite. Det är det vi kan göra. Så det är bara att vänta och se nu, för nu är det en dödperiod också. Men hoppas det fäller på snart igen. Fäll igen! Nu ska den vara stor. Ja. Känner på mig att den är lite bättre. Det är gris. Den är seriöst bättre. Alltså inte så stor, men den är lite bättre. Jäklar vad den kör. Kul! Ingen gris. Fan vad roligt, hoppas det är typ en meterfisk i alla fall. Nej, så stor är den inte. Okay. Men den är stark. Ruskigt stark. Kul! Ja, ingen griskris! Ingen griskris längre. Wow, det är typ en 6 alltså. Den är fin. Den är fin. Den är jävligt fin. Där slapp vi griskrisen. Wow! Fast det blåser så mycket så jag måste ner med ögonen. Men alltså den är tjock och fin alltså. Det är en 90-fisk. Den är väldigt fin. Det där kände jag att den där gäddan behövde vi. Det var vi värda. Och sen är det viktigt när det blåser så här mycket och stoppa ner den under vattnet ganska ofta. Så att hela gäddan är under. För annars så får den köldskador. Men nu, och vi kommer inte väga den och mäta den eftersom det är kallt. Och då får man liksom, om man får en stor gädda då, så får man liksom gå med på det att man inte väger och mäter den. Men jag kan ta en sista posering på den. Fin, typ 6 kilo, 95 centimeter. Ska den gå tillbaka. Vi har haft skitväder i 2 dagar nu. Och äntligen spricker det upp där borta. Skönt! Nu är det slutfiskat, vi ska plocka ihop och så tar fiske som vi haft de 2 dagarna. Ungefär den sortens fiske man kan förvänta sig. Jag har sådana här småsjöar för att det har varit en väldigt varm vinter och det innebär att vi inte kunde komma ut på de största sjöarna. Men nu denna vecka ska det bli kallt, så nästa helg kan man gå ut och fiska stora gäddor på stora sjöar. Så för att ni inte ska missa det, glöm inte att prenumerera, följ oss på Facebook och Instagram och sen så får ni ha det så bra. Skitfiske på er. Tja, ta det lugnt och fiska aldrig i snöstorm.